Förra fredagen gick Julia Markström till jobbet som elektriker i det LKAB Svappavara gruva i Kiruna. Hon gick på en gångbrygga när en av de gallerdurkar som bron är uppbyggd av plötsligt lossnade och Julia föll handlöst fem meter och omkom av sina skador. Kvar finns Julias föräldrar, hennes syskon och hennes pojkvän med en bottenlös sorg. Hennes mamma, Kristina Markström, säger att saknaren är obeskrivlig och Julia var väldigt älskad av sin omgivning Sen olyckan står verken stilla och personalen vill inte jobba innan arbetsplatsen anses som säker. Det pågår parallella utredningar från LKAB, Arbetsmiljöverket och Polisen. LKABs koncernchef Jan Moström säger att bolaget ska medverka fullt ut i utredningen av händelsen och en dödsolycka är ett stort misslyckande för LKAB.